Hösten för mig, det är alltid lika med ny start. Alltså jag tycker det är mer ny start med höst än vad det är nyår. Håller inte med. Man kanske har kommit in på en utbildning. Man kanske ska börja ett nytt jobb. Ens barn börjar skolan kanske. Alltså det är så mycket nytt som håller hösten liksom till. Jag börjar morgonen med att försöka komma igång och röra på mig igen. Jag tog med mig alla barn för en liten morgonpromenad faktiskt. Så himla skönt, och de behöver springa av sig. Och Leopold och Lorenz fyller 7 år idag. Så galet. När hände det liksom? Hur kunde tiden gå så himla fort? För er som har följt mig länge vet ju att jag har ju vloggat sedan de var bebisar, vilket är 7 år. Så galet. Vi kan gå upp här. Okej. Ta en genväg. Idag är absolut sista dagen på sommarlovet. Imorgon börjar allvaret igen. Imorgon börjar skolan, förskolan, alltså allt. Vi är så redo att ta nya tag nu till hösten. Jag behöver liksom gå in mig själv och mentalt preppa mig också för, ja, jag behöver det helt enkelt. Och jag behöver liksom verkligen planera upp min höst, för att som jag nämnt i några vloggar sedan så är det så mycket otroligt roligt som händer. Och jag försöker bara njuta av den stressiga resan också i allt det här liksom. Men ja, det här är i alla fall någonting som får mig att må väldigt, väldigt bra. Att röra på mig och verkligen så här, komma igång med träningen igen. Komma tillbaka till rutiner. Det känns jätteviktigt för mig. Och mår jag bra, mår alla i familjen bra. Så är det. Så att jag, den här hösten är mycket self-care och jobb. Och nudlar. Nudlar, igen. Vi åt ju det igår. Vi ska fika lite här i eftermiddag med min mormor. Så att vi var och handlade fika, donuts, bara att bestämma. Och den godaste, frödingekladdkaka. Nu tänker jag att vi förhoppningsvis har lite hallon och smultron ute i trädgården, så kan vi liksom toppa kladdkaka. Men innan kladdkaka så behöver man liksom att boosta kroppen med någonting nyttigt. Och det tänker jag också hör verkligen hösten till. Efter den här sommaren med alldeles för mycket gott. Smoothies. Ni vet, alltså jag älskar smoothies. Men jag har liksom tappat min smoothie-era. Jag vet inte varför, men alltså också så här, ni som har följt mig vet att jag åt så mycket smoothies förut. Och jag är så ledsen att jag liksom har tappat mina smoothies. Så att jag tänkte att det är också ett mål för hösten att liksom komma tillbaka till mina smoothies. Och jag tänkte ge tips på en, som vi kallar här hemma, Hulken smoothie. En grön, boostad, alltså riktigt god smoothie som även barnen gillar. Så banan, fryst mango, typ sådär. Sen en pressad citron. Väldigt viktigt, för det är väldigt gott och väldigt mycket vitaminer. Fryst bladspenat, eller färsk. Jag tycker det absolut bästa, för det tycker jag också så här, ska man få in en rutin, nya rutiner, då ska det vara enkelt. Alltså man ska inte krångla till det. Så att ha färsk banan hemma kan man ju liksom ha. Men sen kan allt vara fryst. Man kan även, alltså man behöver inte ha färsk citron. Nu hade jag ju det bara för att vi hade det liksom. Annars brukar jag ta citronsaft som jag bara har i kylen. Därför är fryst spenat så sjukt bra. Så, fint. Och så blir smoothien kall. Sen en bit ingefära. Också för att liksom boosta till. Och jag tycker det blir väldigt god smak. Ja, älskling. Vad sa du? Jag är här. Varför gör jag smoothie?
Jennifer. Ja. Jag tänkte att vi skulle boosta lite. En tum... Alltså, vad säger man? Man får hjälpa dig. Jaha. Och sen... Den kan lägga där. Vatten. Man kan ju ha liksom vad som helst om man vill ha yoghurt eller havredryck eller mjölk. Men vi kör. Varför står det just smoothie? Jag sa inte det. Vi behöver boosta lite. Ska vi mixa? Ja. Var den god? Hulksmoothie. Ja, hulksmoothie. Min smaka. Vad är det smoothie? Hulksmoothie. Va? Vad heter du i? Mango, banan, spenat, citron. Spenat? Ja, det smakar inte det. Skål hörni. Om man växer lite. Lite mer? Oh. Självklart. Och hörni, vad är inte mer höstpeppande än nya träningskläder? Back to routines tillsammans med Rönnish. Rönnish är gjort av kvinnor för kvinnor och det märks verkligen på kvaliteten, känslan, hur de bygger upp deras varumärke. Jag älskar allt runt Rönnish. Och som sagt, vill man komma tillbaka till rutiner, det kan vara den perfekta grejen att införskaffa lite nya träningskläder. Och Rönnish har varit väldigt bjussiga till oss. De har gett oss 25% rabatt med koden MIMMI25. Alla mina favoritplagg kommer att finnas länkade ner i beskrivningen, så det är väldigt enkelt för er att bara gå in och klicka er in. Och där kan jag även skriva vilka storlekar jag har. Vi börjar starkt med något från deras core-kollektion. Det är deras Flattering High Waist Tights. Som ni hör, väldigt smickrande. Höga i midjan. Jag har valt de som är 7,8, vilket betyder att de är lite kortare i modellen, men det är också för att jag är väldigt kort. De finns i andra längder, men bara så ni vet att varför de är så korta är för att jag har valt den kortare modellen. Här har ni en perfekt ficka för att kunna lägga i mobilen, så hög midja som sagt, och även dragsko för att kunna dra upp om man vill tajta till dem ännu mer. Men de är verkligen squat-proof och otroliga. Älskar den här typen av träningslinnen som har liksom inbyggd sporttopp i sig. Inte liksom jättemycket stöd, men så pass att du kan liksom göra yoga, pilates, lite mer lugn träning. Jättefin här bak också. Rönnish-loggan här och samma på tightsen här nere. Ja, löpningen är ju alltså i full gång. Den måste jag liksom verkligen ta tag i nu med tanke på att jag ska springa här med trail i oktober. Och Glow Running West från Rönnish är otroligt bra. En väldigt lätt springväst med reflex på. Stora fickor så du får med dig allt du kan tänkas behöva ha. Om du behöver ha någon extra energi, du behöver ha bilnyckeln, du behöver ha mobilen med dig. Den är verkligen nice, för jag gillar att den är lite tunnare och lättare i modellen. Ni ser att det är liksom mesh överallt, så det är ingenting som blir jättevarmt på kroppen. Någonting jag alltid förbrukar hemma, det är Rönnish strumpor. Både jag och Fredrik använder de här, för de är så otroligt bra. Perfekta när man ska ut och springa, tycker jag. För de sitter upp, de är sköna, de känns inte liksom varma, utan de är luftiga och härliga och kommer i två par. Så här ser de ut. Väldigt enkla, men otroligt sköna strumpor. Höstens nya färg hos Rönnish är Urban Chic. Och I love it. Alltså jag älskar den här lite murriga gröna. Och det här är också Flattering High Waist Tights. Men de här är i den normala längden. Så då ser ni att den går liksom hela vägen ner. Även här har vi Rönnish-loggan. Och vi har även fickan på sidan. Här också höga midjan med dragsko. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. K-Sports Bra. Finns ingen bättre sport-BH på marknaden. Det är verkligen min go-to. Jag har en jämnt vid hög intensiv träning. För det håller allting på plats. Den är också väldigt, väldigt fin. Men framförallt funktionell. För den håller verkligen allting på plats. Den är inte oskön, stora breda band. Alltså har ni inte testat K-Sports Bra, gör det nu.
och använd min rabattkod MIMMI25. Någonting ni inte får missa på Rönners hemsida är ju deras fantastiska linnen och t-shirtar. Och de har såna otroligt fina hoodies och såna här sweatshirts. Men, alltså de här, jag älskar det här materialet. För det lägger sig mjukt mot kroppen, det andas, man behöver inte tänka på att så här, oh, jag kommer bli för varm i det här. Utan den är verkligen, alltså det är så himla bra, jag älskar den här modellen. Med rönnersloggen här och avkapta ärmar och hur snyggt i den här nya kulören. Samma linne finns även i svart och ja, svart är ju verkligen en go-to-färg. Väldigt snyggt att matcha liksom urban chic tightsen tillsammans med ett svart linne. Alltså kolla den här modellen. Jag älskar den här modellen. Det här är perfekt för högintensiv träning. Mina heatpass, jag kommer att ha den här linnet på mig. Det är verkligen svin härligt. Känner man att linne är ingenting för mig, då finns det massor med olika t-shirtar. Här har vi deras liksom logga från första början, om jag inte minns fel. Så här såg liksom Rönnersloggan ut. Så att, alltså, så coolt att de har återinfört det på nya kläder. Så här har vi en t-shirt. Den t-shirten är inte heller så himla stora ärmar. Den är väldigt så här enkel så här. Men samma material och otroligt skönt. Och det ni ska veta är att i Rönners jobbar med jättemycket så här återvunna material, vilket jag tycker är toppen. Är man en yoga pants girl får man inte missa att kolla in deras flattering high waist med flare. Alltså kolla. Tänk er på sån här Bikram yoga eller pilates eller någonting, och så har man såna här härliga tights till. Väldigt, väldigt fina. Samma där, höga midjan har också dragskor här upp till. Och som alla andra tights, liksom en liten ficka här bak för att få plats med nyckel eller liknande. Otroligt, otroligt sköna. Allas och min älskling Phoebe Pile Jacket som vanligt kommer med en ny kulör till hösten. Och den här heter Piot Beige. Ni vet redan vad jag känner för den här. Det här är min absoluta go-to på hösten. Den är otroligt skön och otroligt fin. Och funkar liksom lika bra till vardags som att så här, gå ut på lång promenad på lite kyligare höstkvällar. Eller till gymmet, alltså vad som helst. Den är så otroligt, otroligt fin. Hämta barn på förskolan, you name it. Jättefin med den här beige och det vita. Alltså det blir, den är så fräsch och så himla fin. Och jag tänker kanske alla ni som inte har testat Rönners, testa Rönners och Key Sports Bra, jag säger det. Alltså jag säger det igen. Jag har ingen bättre sporttopp. Jag har aldrig testat en bättre sporttopp. Och passa på nu när jag har en rabattkod på 25%. Det är inte så ofta det händer. Så alltså MIMMI25 ger er 25% rabatt. Alla plagg jag har visat finns länkade nere i beskrivningen till er. Glömde den här fantastiska vattenflaskan. Med sån här sugfunktion. Och metall så att den håller sig kall länge. Finns också på den här hemsidan. Vi har slängt skräp, vi har hämtat ut paket, vi har varit och käka lunch på Max. För grabbarna fick bestämma idag vad de ville äta för någonting och de ville gärna äta på Max, så då blev det det. Jag har fått ett jättefint bud här nu också från något som heter Mustly. Jag har aldrig sett dem förut. Alltså jättetrevligt. Det är alltså en sparkling cold press. Alltså kallpressad juice typ, fast med sparkles. White peach. Åh, alltså jättetrevligt. Tack snälla Mustly. Jättespännande. Undrar om de finns i butik eller var de finns. Jag måste koka lite kaffe. För det kommer snart min mormor och morfar och fika lite med oss. Och jag och Laura. Vi har varit ute i trädgården och plockat smultron. Alltså vi har jättemycket fina smultron. Så här stora fina. Oh, nej! Ja, smultron och hallon har vi plockat. Man får se. Så ser det ut. Många, mamma. Jag har inte så mycket hallon i år. Men väldigt mycket smultron. Så jag ska preppa lite kaffe här. Så vi bara sätter igång när de kommer.
Nu är vi i rensar och kastar. Säljartaget. Ja, kasta. För att min kusin, de ska ha en så här småkottarloppis, kallas det, på Utansjögården. 8 september eller 7, jag vet inte, 8 eller 7. Jag kan skriva här vilken dag det var. Och då kan man som säljare sälja grejer. Men man behöver inte stå där själv, vilket jag tycker känns jättebra. Men grabbarna vill nu också, det är väldigt mycket att de vill spara pengar och köpa andra saker för sina egna pengar. Och då har jag sagt det, då kan vi sälja era gamla leksaker och kläder. Och så får ni de pengarna som ni kan spara och köpa andra saker ni vill ha. Ja! Eller hur? Exakt! Så det gör vi nu. Ja, vad skönt det känns. Och det här är bebisböcker. Det vill ni ha. Men vad är det här för böcker? Nej, de här vill ni ha kvar. Ja. De här ska vi inte sälja. Jo. Nej. Sitter det här? Men de här böckerna. Hur sitter det här? Men den kan ni sälja. Hur sitter den här? Nej, men inte så. Inte så. Sälja. Lägg där. Alla ska de här. Nej, de här ska vara, nej, de ska vara kvar. Varför? De ska vara kvar. Men det där? Nej, de där ska vara kvar. Varför? Jo, för de är svindyra. Det är cowboysen. Det är cowboysen. Nej, inte kasta. Ja! Nej, är du galen? Alltså det är på riktigt. Nej, de ska vara kvar. Men varför? De har samlar värde. Alltså, nu gör vi så här. Jag tänker så här. För att göra det enkelt för oss. Kasta. Vi gör det här. Oj, vad jätteförsiktig de ställer dit då. Första skoldagen. Pinnigt. Vakna så. Ljus och ping. Jag var så sugen att vakna så här tidigt. Typ 7. Man kan vara det ibland. Man kan inte riktigt vara det ibland. Eller hur, mamma? Om du skulle vara barn, vilket skulle du ta då? Samma här. Jättekul. Är det det för förskolan? Nu. Skoldags! Nu är det skoldags. Och förskoledags. Ja, så himla spännande. Va? Ja. Kan det bli mer spännande? Nej. Nej. Ja, vi är redo. Och åka till förskola och skolor. Ja, hoppa in i bilen.
pappa, hämta regnkläderna som var på båten och min hatt. Och vad heter mer? Jag sa det, du får gå för att det är så långt. Alltså jag når inte bryggan för det är så långt emellan. Titta, nu har ni regnkläderna till skolan också. Ej! Nu är de lämnade. Åh, det känns så konstigt faktiskt. Idag ska vi göra någonting jätteroligt. Vi ska fota en helt ny produkt som vi släpper alldeles strax. Jag ska bara komma igång. Ja, det är verkligen full fart från första jobbdagen liksom. Den första ordentliga jobben. Varför funkar inte det där? Vad sa du? Ska du ha allt det här nu då? Kan du bara komma och titta? Ah, vad bra. Jag vet inte vad som har hänt med min stryka. Varför kom in i vatten? Ja, ah, stryka och fota, filma hela dagen. Vad bra. Ja, fortsätt klappa! Det finns det, det finns ju du! Riktiga arbetsdagen. Jag känner mig helt dränerad. Det känns som att jag har liksom alla de här veckorna som vi har varit hemma. Det känns som att jag har gjort allting på en dag. Vilket jag inte har gjort. Absolut inte. Alltså så här jobbmässigt. Men jag är helt, helt slut. Fredrik lagade en jättegod middag till oss idag. Det blev, var det högrev som vi hade i kylen eller? Ja, det är högrevsgryta med kantareller och vi hade lite ris kvar från gårdagens middag så då var det till och det blev matlåda så det är succé. Så då får vi god mat imorgon på kontoret. Och det är så himla kul nu att Fredrik jobbar med mig och Mamin igen. Alltså så himla himla kul och det här beslutet togs ju innan sommaren. Nej. Inte innan sommaren, i juni, precis. Och för att vi har, ja men, vi har för mycket att göra helt enkelt. Och vi behöver liksom mer styrka i företagen. Och mer kroppar. Mer kroppar, ja precis. Mer personer. Och Fredrik som kan både mig och Mamin utan till liksom, så utan till så var det som ett självklart val att han ska liksom kliva in och jobba där med oss. Så det är jätteroligt. Vi sa det bara, vi behöver bara fixa till kontoret lite så vi får plats allihopa där. Ja, fixa till mig också. Ja. Ja, jag har ju nämnt det. Jag nämnde det i förra vloggen att jag ska få en makeover imorgon. Och för det behöver Fredrik också. Jag ska hook him up with a makeover. Skulle ni vilja se det? Det kan ju vara ganska kul. Om ni skulle vilja se liksom en transition makeover på Fredrik. För det behövs. Men vi kanske kan kolla om Kai har någon tid imorgon.
Jag har inte tid imorgon. Jag har inte tid den här veckan. Nej, nästa vecka kanske. Kanske. Kai är en jättebra barberare i stan. Han har sin salong precis mitt emot vår butik. Han är riktigt duktig. Så att Fredrik brukar gå dit när jag inte orkar. Och när vi vill att det ska bli riktigt, riktigt bra. Då går han dit. Men ja, så jätteroligt. Så det är liksom en otroligt spännande höst. Och ni får se mer utav Fredrik, vilket ni vill. Ja, men det, jag har varit saknad eller? Men det är sant. Jag tror det. De säger det så fort du är med lite. De bara, men gud vad kul det är med Fredrik är med. Plus att vi vet, alla ni pojkvänner som sitter där bredvid i soffan. Nej, vi vet. Nu kommer det. Vi vet att ni vill att han ska synas mer. Nu kommer det real content igen. OG content. Ja, vi hoppas det. Vi har ju så otroligt mycket att göra med Mamain. Så att vi får se hur mycket content det blir här på kanalen. Nej, men jag kämpar med att ni ska få hänga med på allt. Jag kan ju som sagt inte. Ni får ju följt med på lite så här BTS idag. Men jag kan liksom inte visa för mycket. Men det är också en fråga som jag har, som jag vill ställa, om ni liksom vill se mer. Så här, och det tror jag nog att ni vill, men det, vissa grejer kan jag ju verkligen inte så här, visa och typ sånt, men ja. Typ, om det var att jag har tagit upp mig. Typ. Ja, fast det är ju också, det är inte den största anledningen. Så. Nej. Nej. Exakt. Det finns inte anledning om det. Ja. Jag vill inte ta ner dem. Nej. Men jag kommer sakna eleverna. Jag vet att du kommer göra det, ja, för det är det enda du har pratat om liksom. Ja. De härliga eleverna. Och mina kollegor faktiskt. Ja. Men jag gillar dem också jättemycket. De är så otroligt trevliga. Men alltså tid, jag menar, alltså det finns ingenting som säger att det inte kommer att hända igen liksom. Eller vad man ska säga. Vi är också såhär, vi är ju lite såhär. Vi får se. Det är ett scenario. Jag skulle kunna börja där igen. Som vi inte behöver ta på YouTube. Nej. Exakt. Ja. Men jag skulle behöva avsluta den här vloggen nu. Men jag känner inte riktigt att jag vill det. Ska ni hänga med imorgon när jag får mitt hår färgat? Det vill ni nog. Ni får hänga med imorgon. Okej då. Det här ska bli mörkare. Ja. Alltså jag känner väl ändå att det vill bli ganska, alltså även fast det där håret är ju visst ganska ljust i vissa toppar. Mm. Men ändå liksom hela grunden ska ju vara mycket, mycket mörkare. Mm. Ja, exakt. Det där vill jag ju typ ha nästan på allt. Ja. Jag tänker ju antingen så lägger vi bort den, ja, och liksom drar ut den en bit. Ja. Och sen, vad heter det? En annan ton på längderna liksom. Ja, mm. Antingen bara så. Ja. Eller så drar vi ut och gör lite slinger i det här mörka också. Ja. Så lowlights. Och sen dämpar vi ner. Ja. Det. Du får göra, alltså du gör exakt som du tycker. Ja. Jag och Emma gick i gymnasiet tillsammans. Så vi har ju samma utbildning. Ja. Men vi har ju det. Ja. Alltså våran grundutbildning, ja, är ju tillsammans liksom. Det är bara så otroligt skönt att sitta och få expertishjälp. Ge mig på riktigt. Händerna över huvudet. Ja, nej men det är så. Plus att nu när jag verkligen vill att det ska bli så här super super bra liksom. Eller alltså gud, det bara det var inte meningen. Jag vet, men nej, men att liksom så här, ja, hela botten blir färgad. Ja, alltså för annars om man gör hemma själv då är det så här, ja, halva botten. Spegeln och bara. Ja. Så då bryr inte jag mig om så här, vad som syns där bak liksom. Nej. Men och det behöver inte du heller bli så, men i alla fall det som syns. Ja, kul ska det bli. Thank you.
Vad tycks? Det känns som att lite så här. Jag känner mig lite liksom bad. Alltså förstår ni? Att det är liksom lite mörkt och lite mer fierce och lite mer, vad säger man Fredrik? Lite mer eldigt. Evil. Evil Knievel. Evil, ja precis. Jag menar att jag känner mig lite men rivig typ. Vilket känns jättebra. Jag är jättenöjd. Emma är svinduktig. Som ni ser lite mörkare eller väldigt mycket mörkare botten och fortfarande lite liksom nyanser i längderna. Jag tänkte att det kunde vara kul för er att se lite hur makeovern blev av håret. Nu är det mötesmaraton alldeles strax och kontorsjobb. Så vi ses. Så vi ses nästa gång vi uppdaterar. Glöm inte min rabattkod hos Rönnish. 25% rabatt. Det är inte dåligt det. Allting finns länkat till er nere i beskrivningen. Nu kan jag hoppa. Nej.